kjempeherlig sommerkvinning fra Marseille. Hun har en heftig sandal, Fonnesberg, Anita. Riktig herlig sommerkvinning. En underkvinning fra Krim også. Fonnesberg-sandalerne. Och en Masai-tunika i randigt. Häftig röd väska. En röd häftig sjal. Och jättehäftiga balleriner från Fonnesberg. Fänning från Masai. Lummi. Hon har en underklänning från Creed. En jättehärlig trench från Kär. Även en skjorta från Kär. Bälte från Suspans. Så matchar hon sandalen med bälte där. Hon har en härlig liten kofta. Prinsesse också. Den där finns i vitt. Det är spetsmönster på ryggen på den. Från Masai. Vi ser, lägg märke till ryggen där. Får svänga alla fram igen. Hon har en cream-underklänning. Hon har ett par korta basic-byxor. Frentex. Hon har en Paul's Café-tunika. Och en svart sessejacka. Och pumps. Fonnesberg. Sandal. Fonnesberg. Jättesnygg jacka. Stretchiga underhållskedja. Hon har en cream top med spets och en Masai vest. Hon har en cerise och så hon har egen sko. På sidorna, lite tungt fall för den. Nu har vi ett scarfs på väska. Mycket detaljer som det är på Paul's Café är det också på det här. Jag har sett upp. Egna skor. Väggar och repbåder som de lovar mig på, för de har gått ut till butiken allihopa. Så att jag har fyra till försäljning. Det är jättehäftigt, alla spänns ut.